Hejsan allihopa, Emil Shortis här. Jag tänkte nu spela in min frågor och challenge-video. Alltså frågor och challenge nummer 2. Och jag har lagt lapparna i den här lilla skålen, eller vad man ska kalla så, candy på den. Åh, då får jag en lapp. Jag tänkte, vi kör igång. Nu, förra gången jag gjorde den här videon så hade jag ju Marika till hjälp. Men nu har jag ingen, för jag är hemma själv. För morsan jobbar och jag har ingen vän här. Så att vi får se när videon blir det. Jag ska filma allt själv så att, men vi kör igång. Vi blandar lite. Vi får se hur mycket jag hinner med. Eller hur många jag gör och sånt. Nu ska vi se. Hur kan du vara så cool? Jag föddes som. Nej, men jag är mig själv och jag skiter totalt i vad alla andra tycker. Och sen är det här liksom typ en smaksak om folk tycker att det är cool eller inte. Det är väl, ja. Jag vet inte, jag är väl bara mig själv och så vidare. Men vi säger att du föddes som. I was born this way. Let's start. Brukar din lillebror kolla på dina videos? Jag har faktiskt ingen aning hur han gör. Jag vet inte. Helt ärligt, jag har ingen aning. No idea. 1. En sked socker och drick vatten samtidigt. Åh, oh, vad äckligt det kommer bli. Okej, här är vatten och här är sockret. Och jag är modig att ta en sån här solsked, för det såg bara en sked. Det såg inte om det skulle vara liten, men jag tar den här. Åh gud vad äckligt. Åh fy fan vad svett det här kommer bli. Okej, okay. Ser ni? Okej. Okay. Åh men gud vad äckligt, för i helvete! Okej. Okay. Alltså fy fan vad svett det här kommer bli. Okej. Okay. Åh det här är så jävla läskigt, okej. Okay. Det här är för er, kära prenumeranter. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Alltså, det har fan socker i glaset. Ah, ja, nu har jag gjort det i alla fall. Det gick ju bra. Jag trodde det skulle vara jätteäckligt, men det gick faktiskt ganska bra. Mm. Sött. Här tar vi nästa. Oj, ni kanske ska se mig. Så. Kan du göra en ny video om din lillebror om, och det som har hänt med Soso och så vidare? Alltså där jag gör en till video där jag berättar vad som har hänt och sånt. Jag har faktiskt tänkt göra en sån video där jag berättar lite mer. Men grejen är, jag vet inte riktigt hur mycket jag får berätta och så vidare, för eftersom det kommer ut på nätet då vet jag liksom inte mycket jag får säga, för att ja, jag har faktiskt tänkt göra en ny video om det, men vi får se hur det blir med det, för jag vet inte riktigt hur jag får yttra mig och så, men jag kanske ska göra en sån video i alla fall. Fan vad kameran skakar. Usch. Har du varit tillsammans med någon? Ja, det har jag, men det var bara skit, totalt skit, det var bara blä. Kan jag säga. Vi kör några. Kör några fler nu, ska vi se. Oh my god! Nej, jag vill inte göra det! Okej, okay, det är så här. Ät mjöl och gå ut och skrik. Jag är bäst samtidigt som du har mjöl i munnen. Alltså jag hoppas inte att mina grannar är hemma. Men jag ska ta fram mjöl, vänta lite. Okej, okay, här är mjöl. Och då lär jag väl ta den här skeden. Vänta, ska jag... Det ska jag kunna ta ut det här då. Jag sätter på mig skorna och sen går jag ut. Det blir bra. BRB! Nu är jag ute. Det här är skitläskigt och där är min katt. Jag vet inte vart jag ska ställa kameran. Och det här är skitläskigt. Man ska ställa den utan att den blir förstörd. Och jag ska skrika, jag är bäst också. Åh, fy fan vad läskigt, okej. Okay. Vi kan ställa den på min bil. Ja, jag har en bil och den har köpt mina egna pengar. Jag kommer väl svåra. Ah, till vinkel. Okej. Okay. Nu ska jag ha mjöl. Okej, okay, så ska jag skicka jag bäst. Okej. Okay. Jag är bäst! Oh my god! Oh my god, jag behöver vatten. Fy fan. Åh, oh, vackert. Mm.
Och fy fan. Det gick inte så bra att skrika, men åh gud, det fastnade tänderna. Fy fan. Okej, nu tar vi nästa. Vi får se hur mycket jag kör. Nej, varför? Och knäck ett ägg på ditt huvud och sen häll mjöl på huvudet. Oh my god, nej. Ser ni mig? Här. Det är till och med ekoägg, tydligen. Oh my god, jag vill inte. Oh my god, vad läskigt. Jag har mobilen ner, då får jag inte dela typ på Snapchat sen, så att eller typ ta kort, okej? Okej, akta mattan lite. Annars blir inte morsan så glad på mig. Okej. Jag kanske ska göra så här. Så. Okej. Oh my god! Ah! Nej! Du är inte på hela mig! Oh my god, vad äckligt! Nej! Åh, fy fan vad det är där! Åh, vad kallt! Åh, gud vad kladdigt! Och så mjöl. Okej. Åh gud, det rinner ut på hela mig. Okej. Här är mjöl. Okej. Oh my god! Åh gud! Och jag måste svätta händerna för jag lade inte av bilden. Oh my god! Det är mjöl på fulla golvet. Det lär ju ställa upp sen. Annars blir inte morsa så glad när hon kommer hem. Åh gud! Okej, nu lär jag typ... Alltså... Det rinner ju mjöl! Oh, fan! Okej, jag lade faktiskt städa upp på golvet här nu. Och så lär jag typ göra någonting åt det här. Jag kommer tillbaks alldeles strax. Okej? Okej, jag bytt tröja. Men linnet har fortfarande... Jag har typ äggkladd här. Mitt på Sverige. Och jag skällde ur håret lite och jag ska ta en riktig dusch sen för att det är bara blä. Men okej, vi kör någon ner. Vi kollar vart det här leder. Fy fan, vad läskigt det där var. Kan du göra tester att spela Star Stable online? Och vad är det? Jag måste googla på det. Oj, jävlar. Okej, Star Stable, hur man uttalar det. Det är tydligen ett hästspel och jag gillar inte hästar. Det är inte min grej. Det är inte min stil, så att jag tror inte jag ska göra en sån video att testa att spela det. Tyvärr, för det är absolut inte min stil. Jag accepterar folk som gillar hästar, men jag personligen har... Nej, jag har så svårt för det, så att nej, jag tror inte jag kommer göra en sån video, tyvärr. I'm sorry, but det är inte min stil, som sagt. Eller, ja. Nästa. Ät en matsked kanel. Åh, vad tryggt. Men hur mycket är morsked? Är det här morsked? Den här som jag hade mjöl på. Jag tar lite kanel på den då. Bara för att jag hade bubbel på mycket. Oh my god. Oh my god. Åh gud, det här kommer inte bli jättemycket. Okej. Okay. Alltså. Det tror jag har vatten här bredvid mig. Här är kanel. Jag tror det är kanel. Hoppas jag. Ja, det är kanel. Tack. Ah, så jag inte tog något annat, okej. Okay. Usch. Okej. Okay. 1, 2. Okej, det där var inte så jättemysigt. Åh, någon vill mitt liv någonting. Vad var jag? Okej, jag äter kanel. Vi tar en till. Får se. Men fan vad kameran skakar. Kan den vara still? Fan. Ut och skrik, jag älskar EM40. Men vad fan, nu var jag ute och ska jaga bäst. Okej, jag får gå ut igen då. Mina grannar lär typ fundera vad jag håller på med. Och jag hoppas inte att de är hemma. Det här är jätteläskigt. Om ni undrar varför det ser ut som det gör, så är det vi håller på att renovera. Oh my god, vad läskigt. Okej. Jag står där jag såg sist. Jag skrek med mjöl. Okej. Sen
annat. Ser ni mig? Okej, okay, det här är läskigt. Ja, jag vill inte. Okej. Okay. Åh, oh, vad läskigt. Jag älskar det, jag var fjortis. Gud. Hur fan, det där var läskigt. Det där var så... Usch, alltså mina grejer lär ju på riktigt fundera på vad fan det är jag håller på med. Oh my god. Andas. Okej. Okay. Hoppas inte att mina grannar var hemma. Okej, okay, vi tar en till. Okej. Okay. Hur många piercingar har du? Jag har bara en och det är den här i läppen. Jag har inga i öronen. Överhuvudtaget, det är bara den här i läppen. Det har jag faktiskt svarat på. Den här frågan svarade jag på i min förra fråga och tjänstvideo gjorde jag också. Jag har bara en. Vi tar... Nu tar jag det sista här, för nu sen orkar inte jag nu mer. Okej. Okay. Ska du på Ludvika-festen? Nej, det tror jag inte att jag ska. Jag har aldrig varit på den annars, så att, ja. Men det var alla frågor och utmaningar för den här videon. Nu ska jag duscha. Och sen ska jag... Sen ska jag städa, alltså städa upp det jag... Typ ägget och mjölet. Duscha och städa ska jag göra nu. Så att då ska jag sätta mig och redigera den här videon. Men ni får det så bra så hörs vi. Hejdå!